Vilken är den högsta våningen då? Högsta. Det kan vara också. Kone, monospace, trucks and elevators at the headquarters of Kone in Espoo, Finland. It was built in 2001, but it was updated in 2007. Så du öppnar den så att du har någon koll. Yay. Both destination dispatch and forward select in car. Wow. Ta extra tid som jag tog handikappsläget. Hur snabba är de? Relativt. Jag kan försöka när de åkte upp på scenen där. Vad viktigt han är. Det vill fungera idag. Vilken då? Benos bil. Eller elevators bil. Håll den upp. Så, det vibrerar inte på den. Nu. Två komma tre meter i sekunden. Ja. Vad var det vibrerar på den? Ja, men 2,7. Reasonable 2001 modern, that's just summer. 2007. En annan. Ja. Nu vill jag trycka. Följ det som skubben har varit där. 6. Det är läskigt. Kolla upp här också. Det går snabbt. Mm. Ja, där kollade vi upp första gången. There's the Nokia building somewhere there. Nokia building. Ska vi byta hissar uppe till A? Nej, det gjorde vi inte. Different painting och different all later. Oh, that's really nice. Oops.
impact cam. Yes. Oh, impressive. Jag ska köra en impact cam på baksidan på den andra hissen. Nu går det här. Jag tänker lägga min på räcket. Ja, men tjej. Om inte A går. Och A står där. A står här. Vi kan köra igen. Watch. Låt Valle trycka nu. Du får nyckeln. Låt Valle trycka. Nej, men inte snabbt. För att den är liten. Ja, sorry. Yay. Det ser ut som många räckor. Mm, det är det. Du får inte jättemjukt de här hissarna tycker jag. Mm. Ska de specialare för lobbyn? Till exit. Flytta på det där du ska syns på något. Ska vi göra en sån här igen? Att, på, att vi alla tre säger that's it på tre. Ja. Ett, två, tre. Ja.